Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och jag ska prata om Framework. Ett amerikanskt independent-drama från 2024. Jag har fått tillgång till filmen från regissören själv och ska försöka vara så opartisk som möjligt. Filmen handlar om Astor, en ung kille vars mor dör under sista dagen av high school. En äldre man från kyrkan, Al, tar över vårdnaden av honom. Nu måste Astor hantera sorgen samtidigt som han måste leva med en ny människa. Astor, we have somebody here willing to take you in. He says he's a family friend. Can you come identify him for us? Astor, you comfortable leaving with this gentleman? His name is Al. He claims he's a member of your church. Yeah, that's fine. För det första, filmen är väldigt billig och det märks. Fotot är ganska grått och tråkigt. Och alla bilder ser ut som det kommer direkt från kameran utan någon färgkorrigering eller efterproduktion. Det gör att alla bilder ser likadana ut och det känns som att man ibland måste kisa för att se vad som händer. Och inte för att scenerna är otroligt mörka utan för att kontrasterna är väldigt konstiga. Jag förstår att det kan vara ett medvetet val för att berätta Astors inre känslor i hur grått det är. Men redan innan olyckan så har filmen problem med kontraster. It's raining today, so make sure you take a jacket. Looks like it's slowing down. It's fine. Ljudupptagningen är inte heller särskilt bra. Det är många inomhusscener där dialogen ekar, vilket gör att ibland det är väldigt svårt att höra vad som sägs. Jag fick spela om flertalet scener för att kunna urskilja vad som sades. Oh, could you pass that over here, please? Thank you. Oh, do you mind grabbing the chocolate syrup out of the fridge? Jag fick känslan av att mikrofonen ofta befann sig på kameran. Undertext hade absolut behövts. We can go to my house afterwards. That's a good idea. I think I'm gonna have to pass. I better get back home. That's okay. We have all summer to hang out anyways. For future reference though, man, don't leave me alone with her. I appreciate it. Oh, come on, now you like it. I do not. Hit him for me. Do not. Ow. Skådespelarna är okej. Ingen står ut som fantastisk, men det är heller aldrig pinsamt. Dialogerna är ofta alldeles för kortfattade och grovhuggna, så skådespelarna får sällan andas i scenerna. So, you excited to start your new job tomorrow? Yeah, I guess. Men när de får göra det, så fungerar scenerna ganska väl. Astor, I'm so sorry about your parents. Your mother and your father, they were wonderful people. How did you know my dad? Well, I'm kind of old, you know, and I was at the church even before your dad began attending. What did you think of my mom? Well, she wasn't much of a social butterfly, at least from my experience with her. Skådespelarna försöker, men dialogerna är ibland lite onaturligt skrivna. De har en lite för tydlig poäng och det blir lite styltigt. That's Ryan. He's only been here for a couple of months, but his attitude gets worse by the day. I've been here nearly 5 years, and you don't hear me complaining. You've really been here that long? Yes, I was retired, and I wasn't going to sit at home on my butt and rot. What kind of waste of air would that be? Filmen saknar atmosfär och eftersom många av scenerna tonar ner till svart eller gör någon form av fade så blir tidsövergången svårt att greppa. Och det går dagar, veckor eller månader. När det blir svårt att förstå blir karaktärerna lite otydliga. Hey, is there anything else you need me to do today? No, you're free to go. The closing crew will handle the rest. And great job today. We're glad to have you on board. Thank you. So, how was your first week on the job? Jag gillar idén till filmen. Det är en fin historia i grunden och är upplagt på rätt sätt. Pusselbitarna finns där och jag gillar parallellerna mellan Al och Astor. What do you mean? Did you paint them yourself? You tell me. No way. But you're so talented. Why didn't you become a painter? I mean, look at this. I would kill to have skills like that. Well, I appreciate your kind words, Astor, but that wasn't the path meant for me. Det finns många talande och fina bilder. Det här är en bild som tydligt visar Astors frustration. Utan någon som helst dialog så förstår vi som publik hur han känner.
Filmen hade behövt mer sånt här. Jag förstår hur svårt det är att göra film i allmänhet och långfilm i synnerhet. Så det är synd att racka ner på en film som den här. Jag tycker om väldigt mycket med filmen och jag uppskattar vad den försöker säga till tittaren. Jag är fruktansvärt imponerad av vad filmskaparen Hayden Osborne har lyckats med. Men tyvärr blir jag inte särskilt engagerad av historien eller Astors öde. Filmen sticker inte under stol med att Al är religiös, vilket jag inte har något problem med. Men jag blev lite rädd att filmen skulle måla upp det som att Al räddar Astor med Guds hand. Som att räddningen kom från religionen och inte från Al som person. Some of my final memories of them were made when I created this painting. But then I was alone again. And that's when I was saved. I began my work as a youth pastor. I suppose it was God's way of telling me to bring my life back to him. Lyckligtvis är religionen ingen stor del av filmen och den behandlas på ett bra sätt. Som helhet tycker jag inte att filmen är speciellt bra. Grundhistorien är väl värd att utforska och potentialen finns där. Men jag blev aldrig engagerad i filmen och kunde inte ta till mig vad som händer på en känslomässig nivå. Betyget blir en 2.